Idag är det den 11 september. Kattungarna har kul. Ja, så fin den är på magen. Det verkar som att Morra är en morre. En pojke. I alla fall. Det känns väldigt fuktigt i luften, men det måste vara rätt så varmt ändå, alltså jämförelsevis. För att det är så mycket spyflugor igång. Jag tycker jag har en geting också. Ja, den lådan den har stått här i ur och skur. Jag har försökt att stöta upp den med stora krukor inuti. Och den har gått lite sönder och så. De trivs där. Brukar ligga en matta på så. Men jag har inte hunnit för dit än idag. Men Ida har vi ingenting med att ligga där i alla fall, verkar det så.